Då återgår vi till det här problemet med att hitta linjära approximationer. Så vi har hittat, vi har till en allmän funktion från Rn till R Martin, så har vi ställt upp den här derivatmatrisen. Och då kan man ställa upp den linjära approximationen till den här funktionen. Så linjär approximation för allmän avbildning. Då har vi att f av x, och det är ungefär lika med, och då är f av a plus derivatmatrisen till f uträknat i den här punkten a gånger x minus a. Så det här lodrätta strecket är alltså att betyder att man ska räkna ut alla partialderivaterna här, är ju funktioner av x och y, ska räknas ut x och y alltså lika med den här punkten a. Så det är så den här allmänna linjära approximationen ser ut då. Så låt oss se hur det blir i vårt exempel då. Så vi har det här exemplet och så där vi har en vanlig funktion som går från R2 till R. Så det är det ska räkna ut. Så vi börjar med att specialfall då. F är så från R2 till R. En vanlig funktion alltså. Och i sådana fall så blir f av x. Kan vi skriva. Ungefär lika med f av ab plus, och derivatmatrisen för en sån som går från R2 till R2, det är en, det har ju bara en komponentfunktion, så det blir, jag har bara en rad men två stycken kolonner eftersom det är två olika variabler. Så då kommer den här derivatmatrisen, det är f, det är x, det är f, det är y, och så ska den här räknas ut i ab och sen gånger x minus a. Ja, det blir ju x minus a, y minus b kommer det se ut. Jag skulle ha sagt det här uppe också att den här matrisen är ju en, den här är ju Martin gånger Niklas. Och för att den här matrisprodukten ska vara definierad så ska vi tolka den här. Det här är ju två stycken koordinat, eller två stycken vektorer. Och då skriver vi den vektorn som en kolonnvektor. Det är som en kolonnmatris. Så att, och då stämmer den här. Om det här är en Niklas. En Niklas gånger ett matris. Alltså Niklas rader och en kolon. Då kommer den här multiplikationen att, matrismultiplikationen att fungera. Och så därför så skriver jag upp de här x minus a, y minus b som en sån kolonnvektor. Och då kan man skriva så f av a, b plus, och så räknar jag ut den här. Det blir ju bara så att det är f, det är x i a, b gånger x minus a plus det f, det y i AB gånger y minus b. Så där är då linjära approximationen. Och då kan vi kolla då vad som händer i vårt exempel då. Så vi har
räknat ut derivatmatrisen här då. Så den linjära approximationen. Och så kallar den för, jag räknar ut, tänker mig, jag räknar ut den i punkten 1, 1, A, B, A1, B1. I 1, 1 alltså. Och då får vi då får vi att vår funktionsvärde x är ungefär lika med, och så ska det vara då, om vi har sett f av 1, 1 plus, och så om vi tar den här först då, så df dx, det är den här. Och så ska den räknas ut i 1, 1. Så att man skriver 2x y3 plus y 3x2 y2 plus x. Och det här ska räknas ut i 1, 1. Och sen har vi x minus 1, y minus 1 då. Och f av 1, 1. Om jag sätter in 1, x lika med 1, y lika med 1 i den här, så får vi 1 plus 1. Så det blir 2. Så den här är alltså lika med 2. Och sen ska vi räkna ut de här andra. Den här sätter jag in 1. Det är det jag ska göra. Sätter in x lika med 1, y lika med 1. Då står det 2 gånger 1 gånger 1. Det är 2 och y 1. 2 plus 1, det är 3. Och den här är ju 3 gånger 1 gånger 1 plus 1. Här ska det stå ett x. Så den där blir 4. Och det är så här, hela den här grejen uträknat 1, det blir de här talen 3 och 4. Och så har vi x minus 1, y minus 1. Och då kommer det stå 2 plus 3 gånger x minus 1 plus 4 gånger y minus 1. Så det där är den linjära approximationen för. Och om vi skulle kolla på, tolka det här geometriskt, så har vi grafen till den här funktionen. Ja, jag vet inte riktigt hur den ser ut, men vi kan tänka oss att det är någon slags yta. Vi har ett tredimensionella rummet där. Så det är, grafen är någon slags yta i det tredimensionella rummet. Och så har vi 1, 1. Den här punkten, 1, 1. Ovanför där. Så då, den här grafen till den här funktionen. Grafen till den här funktionen, det blir ett plan. Som tangerar i den punkten. Så det är. Och har vi ett plan, så finns det ju någon slags normalvektor här. Normalvektor. Och den normalvektorn, ja, den är ju vinkelrätt mot planet då. Den det blir i princip då, alltså de här 3, 4 här kommer att vara något sånt där. Ja, minus 1 ska det.